Att hitta rätt antibiotika och att göra det fort, det kan vara livsviktigt vid svåra infektioner. Här utvecklas ett mycket snabbt test av antibiotikaresistens och målet är att tiden från prov till svar ska minska från ett dygn till under 4 timmar. Ja, vi håller på att utveckla ett test för patienter med blodförgiftning. Och det vi gör är att filtrera blodet från patienterna och fånga upp bakterier så vi kan avgöra om de har bakterier i blodet. Och sen så gör vi ett snabbt test för att se vilken antibiotika som funkar på de här bakterierna. Ja, ett stort problem är att fiska ut de här en bakterie per milliliter blod kanske. En annat problem är att ofta har man blandinfektioner så att man har olika bakteriearter samtidigt. Och då måste vi kunna särskilja vilka olika bakteriearter som finns i blodet. Hela vårt test bygger på att titta på enstaka bakterier i mikroskop. Så vi bygger mikroflödeskanaler som vi fångar bakterierna i. Och sen så växer vi bakterierna under en mikroskop och tittar på hur de svarar på de här antibiotikan. Och sen har vi olika kemiska tester då för att avgöra vilka bakteriearter som finns i provet. Det här är ett stort projekt som ska pågå i 5 år. Det ingår 6 olika forskargrupper med olika kompetenser från Uppsala universitet, Akademiska sjukhuset, Karolinska institutet och KTH. Projektet leds av Dan Andersson. Ja, det övergripande syftet är att skapa ett test där vi vid bakteriella infektioner kan identifiera dels vilket resistensmönster, vilka typer av resistenser som den här bakterien har, och dels också vilken bakterie det är som orsakar infektionen. Det stora fokus är ju på blodinfektioner, och det är för att det är väldigt allvarliga infektioner. Det finns studier då som visar att för varje timme som en blodinfektion går obehandlad eller behandlas med fel antibiotika så ökar risken att dö med ungefär 4% per timme. Och idag tar det kanske, det kan ta upp till 1 eller 2 dagar att få svar med de traditionella testerna. Och vi ämnar ju komma ner till under 4 timmar, det är våran ambition. Och då kan man lätt räkna ut att med en dödlighet på 4% ökning per timme, att går vi från ett dygn till 4 timmar så kommer dödligheten att sjunka avsevärt när vi kan sätta in rätt behandling.